Nu vill jag hälsa Robert Rudin Sundin välkommen. Han är kollega med mig på Internetstiftelsen och har jobbat i många år med Skolfederation och med Sambi. Och nu är det Egil. Och nu är det dags för oss att lyfta blicken ytterligare lite upp och titta på det här i ett bredare perspektiv och informationsmodellsmässigt. Välkommen. Tack. Jag tänker att det har varit några presentationer här som har varit väldigt konkreta och det är trevligt, så att nu blir vi lite fluffiga här, för det är ändå på PowerPoint-nivå det här. Egil i ett bredare perspektiv. Vad jag tänker är att Egil är ju en bit i ett mycket större pussel. Och jag kom till stiftelsen 2013 och då dök jag ganska mycket ner i skolsektorn genom Skolfederation. Tidigare hade jag varit i telekombranschen. Och då insåg jag när jag började titta på skolan att jag hade varit väldigt bortskämd i telekombranschen ur det här perspektivet. För att när man tittar på det här stora pusslet som ska läggas, så var det ganska lätt på ett sätt i telekombranschen. Det var väldefinierat, de här olika modulerna, komponenterna som skulle kopplas ihop. Och i skolan saknades väldigt mycket av det här. Det var en mängd plattformar, infrastruktur, olika typer av tjänster, portaler och liknande, och ganska odefinierat hur de här skulle jobba tillsammans. Telekombranschen har en hel drös andra problem, men just det här tänkte jag att där har jag varit bortskämd, och det här är ett litet problem. Skolfederation, som Skolfederation har stått och gått traditionellt, är en extremt liten pusselbit i hela den här kartan. Egil kommer här nu, det är en annan komponent här. Men när man tittar på hela det här pusslet så ser man att det finns ett antal utmaningar. Och SS 12000 bara i sig löser upp en hel del och ger en massa möjligheter, men det finns också saker jag tänker som vi måste vara vaksamma på framöver och liksom navigera rätt. För att man bryter upp det här pusslet och så tittar man på alla de här olika komponenterna och modulerna. Vi kan tänka oss en mängd olika läromedel, vi kan se olika typer av portaler eller plattformar, vi har någon form av elevsystem och det kanske är olika register, man har personalsystem och något annat elevsystem. Så är någonstans drömbilden att den här informationen ska kunna flöda fritt mellan alla de här. Jag ska kunna sitta i ett system som en användare, och där ska jag liksom nå all den här informationen som är relevant för att just jag ska kunna jobba. Och det förutsätter förmodligen att det är en massa annan information där under som jag som användare inte ens ser också kommer på plats. Och börjar man titta på det så ser man att det är ganska många informationsflöden, och det här är ju ett pyttelitet pussel. I verkligheten är det många, många fler komponenter än så här. Och varje sån här liten transaktion måste ju vara väldefinierad. Och är jag, liksom, har jag en av de här modulerna här, kanske en tjänsteleverantör, och den i sin tur innehåller säkert flera moduler. Ja, men då är ganska intresserad av att det här görs på ett standardiserat sätt. Jag vill att det ska funka på samma sätt mot alla skolhuvudmän. Jag har redan varit inne på den biten. Och så är det nog vart jag än befinner mig i det här pusslet. Men om jag är skolhuvudman så är det en ganska komplicerad bild. Därför att jag måste veta vad som händer i hela den här kartan. Och jag tänker att jag är skolhuvudman, så är jag informationsägare. Och så tittar jag på hela det här pusslet som är mycket större än vad det är. Så tänker jag, hur ska jag som informationsägare förstå var min information finns, var den kan ta vägen, hur den skyddas i varje led, i varenda överföring som görs, hur den hålls uppdaterad, hur jag kan dra tillbaka den, vilka underleverantörer som finns där på vägen. Det kan man fundera på varför det ska vara intressant. Vilka risker finns i den här kedjan? Hur säkerställer jag efterlevnad av lagar och andra krav? För jag är ju ändå informationsägaren här. Jag måste ha koll på hela den här kedjan som huvudman. Är ni med på det? Och när vi tittar på standardisering som till exempel SS 12000 här nu, så kan man angripa den som okej, här har vi någon form av information som jag äger, någon form av informationsobjekt, och jag vill kunna flytta hela eller delar det här till någon annan punkt, någon annan modul i det här pusslet. Och då behöver man ju få ett antal saker på plats. Jag måste få formatet på plats. Om jag skickar ett namn eller personnummer så ska det vara på ett givet format. Jag måste få hela den här strukturen på plats. Det är ett jättejobb som man har gjort då inom SS 12000 i hela den här kartan som Palle visar upp. Jag måste också berätta, hur transporterar jag det här? Alltså på vilket sätt ska jag transportera det här? Och hur skyddar jag den här informationen under transporten? Hur säkerställer jag behörighet? Det vill säga att när jag skickar information
till den här änden så är det rätt mottagare, ingen annan. Och hur säkerställer jag tilliten i det här? Den är, tror jag, en lite udda fråga som jag inte tänker på så där jättemycket hittills. Jag kommer komma tillbaka till den. Tittar man traditionellt i skolfederation så kan man säga att det här format och struktur har ju styrts av attributprofilen, och så delar av det styrs i SAML. Sen så har vi liksom transport och skydd, beskriver man i SAML. Egentligen pekar man på en massa andra protokoll, men det är egentligen SAML som pekar ut det där. Behörigheten att det är rätt mottagare den här änden, ja, det styr vi med metadata. Någonstans på skolfederation så kontrollerar vi att det verkligen är rätt organisation som stoppar in rätt metadata, så vet jag. Men jag pratar med rätt ändpunkt här. Fortfarande är frågan här kring tillit då. Hur kan jag säkerställa att jag kan lita på någonting i andra änden? För jag kan ju säkra hela den här vägen, hela den här transporten kan jag säkra. Jag kan vara enormt säker på att informationen verkligen har hamnat hos rätt organisation på rätt sätt. Men när den väl är där då? Hur vet jag vad som händer med informationen då? I skolfederation så kan man säga att EGL här följer lite grann samma principer med den här uppdelningen. Vi har den här kontrollen av organisation för det här. Men fortfarande så är det frågan just kring det här tillit. För att om jag som informationsägare här borta pratar med någon annan typ av informationsägare, och kanske inte namnet informationsägare är riktigt rätt där. Ja, men då vill jag i första hand veta att jag pratar med rätt person. Men jag vill ju också veta att jag har någon form av säkerhetsnivå i de ändpunkterna. Det är det där vi kallar för tillit. Om vi tittar på skolfederations systerfederation i vårdsektorn, så gör vi granskningar av alla organisationer som får liksom komma med i federationen. Vi tittar på att man har ett säkerhetsarbete på plats. Det vill säga att när man väl har tagit emot den här informationen här borta, så vet vi hur vi ska hantera den. Och först när man har blivit godkänd i ett sånt här säkerhetsarbete så släpper vi in en organisation i federationen. För om man inte har de här kontrollen på vad som har hänt men informationsmängden har flyttat över den, då är det väldigt svårt som informationsägare att hävda att man har riktig kontroll på hela den här kedjan av information. Och det där blir rätt stökigt i det här stora pusslet. Det här är nog komplicerat som tjänsteleverantör, men att som huvudman nu har kontroll på det här flödet i den här visionen av att information ska kunna flöda fritt mellan alla de här tjänsterna och de här plattformarna, så måste jag på något vis ha kontroll på det här. Ju mer jag kan hålla ihop informationsmodellen, desto bättre. Jättebra check på den där, SS 12000. Ju mer jag kan ha kontroll på hur jag liksom flyttar information mellan olika ändpunkter, jättebra. Ju mer jag kan säkra att verkligen är rätt ändpunkter här, ja, ännu bättre. Det har vi ju EGL här med metadatat. Sen kvarstår den här biten. Hur gör jag med liksom tilliten? Hur vet jag att informationen sen också hanteras på rätt sätt i varje sån här punkt? Den är knepigare. I Sambi, som sagt, systerfederation, där löser det genom faktiskt granskningar då av de här organisationerna. Och det är knepigt, för man ser att en tjänst består oftast inte bara av en tjänstleverantör. Man använder underleverantörer, man kanske är kopplad mot någon tredjepartare. Så att de här kedjorna som informationen rör sig i är väldigt komplexa. I vårdsektorn, där jag rör mig rätt mycket nu, så ser man att digitaliseringen är ju äldre. Den har pågått längre tid, och det där är helt vansinnigt komplext i den branschen. Och det blir inte jättebra. Man har gjort jättebra säkerhetsarbeten i många som är isolerade öar. Men om man kopplar ihop den här kedjan, hela det här pusslet, så blir det väldigt komplext och det blir väldigt svårt att hålla reda på det här. Och har vi någonsin hört talas om någon liten informationssäkerhetsskandal i vårdsektorn? Hårdisken och den lilla sladden och sådär till exempel. Och det behöver inte alltid betyda att, att man gör det generellt dåligt i sektorn, tvärtom. Man har höga ambitioner, försöker göra det väldigt bra, men det är ett enormt komplext pussel. Jag tror att man behöver jobba med liksom standardisering och infrastruktur på det här. För det är, nu kan man lätt börja tänka så här, ja men vänta, vi måste ha ett samlat grepp. Staten måste utveckla en portal som knyter ihop allt det här. Jag tror det skulle vara helt fel väg att gå, och det skulle bli föråldrat väldigt fort och bli liksom ett projekt som sväller över.
Men däremot att försöka liksom trycka ner de här grundläggande kontrollerna så långt ner i infrastrukturen vi kan. Det tror jag är rätt väg att gå. Och här uppåt i applikationslagarna, där ska det röra på sig. Och där ska det möjligtvis vara en del proprietära lösningar. Liksom där ska utvecklingen finnas. Men för att det här ska vara möjligt så måste vi tänka på liksom att i sektorn här nu se till att försöka hålla ihop den här arkitekturen. Jobba efter gemensamma standarder. Check på den här nu. Se till att jobba med gemensamma infrastrukturer och bygga den här arkitekturen. Och nu, det är en uppmaning främst till skolhuvudmännen att verkligen hålla grepp om det här. Se till att liksom enas om arkitekturen och se till att vi bygger en arkitektur som möjliggör för kontroll av tilliten. Även om vi inte gör det exakt idag så kommer vi att behöva göra det imorgon. Det är rätt säker på. Och jag måste också bara lägga tillägget. Många skolhuvudmän är kommuner. Och ni är stackare som jobbar på kommuner. Ni har ett rätt komplext uppdrag. För mer komplex organisation än kommun är svårt att hitta. Allt ifrån sophämtning, väghållning, snöröjning, skolor, vård, omsorg och så vidare. Så det här måste liksom, den arkitekturen måste hänga ihop lite mer på bredden. Man kan inte bara stirra sig blind på skolsektorn. Det var ungefär det jag tänkte säga. Tackar vi Robert med en stor applåd. Man förstår ju då att det inte är lätt att vara skolhuvudman, så därför ska vi alldeles strax ta en paus. Jag tänkte bara göra reklam för nästa halva av programmet. Då ska vi få höra ett annat exempel hur man kan göra på egen klientsidan. Vi ska få höra Skolverket om digitala nationella prov. Och vi ska få höra om handlingsplanen för skolans digitalisering som SKL ansvarar för. Så välkomna tillbaka. Kvart i ses vi här inne igen. Sharp.